Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör. Snabb ut ett Tex-Mex. Här kommer favoriten 4 Coin Master. Bakom dessa finns 2 Valkyrie Launcher, 3 Magic AF. Längre ner 10 Conrad Launcher som är på gång i tredje. 6 The Engine där mellan hästar. Har invändigt om sig 5 Broadway Oro. 4 Coin Master provar på nytt för täten. Ut på långsidan på väg att få leda skiften är favoriten 4 Coin Master tar över kommandot. Upp för att passera 500 meter längst fram Coin Master kommer till halvvarvet på 1.18. 3 på innen, 2 Valkyrie Launcher följt av 5 Broadway Oro. Först ytter 3 Magic AF, 6 The Engine där bakom liksom 7 Grotte Maya. Följt av 8 Thorndor och 10 Conrad Launcher. Längst fram 4 Coin Master. Leder upp för att passera 1000 meter. 4 Coin Master för ett Tex-Mex. Varvet har Coin Master travat på en 18. Det är jämn fart. Först ytter 3 Magic AF, andra ytter 6 The Engine. Tredje ytter för 7 Grotte Maya, 8 Thorndor där bakom. Strax ut på bort till långsidan, invändigt läge 2 Valkyrie Launcher, 5 Broadway Oro, avslutar 10 Conrad Launcher. Men det är 4 Coin Master som drar på det framme på gång i tredje, 8 Thorndor som har tagit upp jakten här via tredje och går bra på bort till långsidan. Det gör 8 Thorndor, men har en bit fram till 4 Coin Master. Som leder med längder till ett Tex-Mex, 8 Thorndor uppe som tredje. In i sista sväng, 4 Coin Master med lucka till ett Tex-Mex. Vi har ytterligare lucka till övriga. 4 Coin Master, ett Tex-Mex följer som andra. Prova gör 5 Broadway Oro som har fått fritt fram längre ner. Men vid upploppets början 4 Coin Master som har lucka till ett Tex-Mex, ytterligare stor lucka till övriga. Rickard N. Skoglund på väg mot segern. Joakim Elving, hemmatränaren, inlett med en dubbel. 4 Coin Master! Resultat lopp 2. Här segrade nummer 4 Coin Master och Rickard N. Skoglund. 2 nummer 1 Tex-Mex och 3 nummer 5 Broadway Oro. Ordningsföljden 4, 1 och 5. Coin Master är uppförd av Bernethorp Consulting AB, ägs av Artursson Consulting i Mora AB. Joakim Elving tränar. Rickard N. Skoglund körde till segern. Segertiden 16.00. Hederspris till segrande häst säkert.
Rickard vinner och gör det med Coinmaster. Grattis Rickard. Tack. Känns lite grann som att det var hans tur idag. Det var absolut. Han har gjort väldigt bra lopp på slutet utan att ha fått speciellt så mycket med sig. Så att det var på tiden. Och vad kände du i honom idag då? För vi vet ju att det finns ju resurser för att vara med i andra lopp än sådana här. Absolut. Han är ju väldigt stark. Så att när vi handlade till ledningen så drog upp tempot successivt. Så att han gick i mål med väldigt mycket kraft att spara. Han är ju mera stark än man är snabb. Att han får självförtroende för att vara först och göra mål och i rätt gångart. Det kan säkert göra att han slappnar av lite mer och snabbare, vilket jag tror han kommer bli. Så är den här som säkert kommer kunna ta. Du kör mycket åt Joakim också, som har haft en start på året där det känns som att de är bland de tre nästan varje gång. Men där, nu det var proppen ur idag. Vad känner du själv kring stallformen där? Du kör mycket åt Jocke. Ja, vi var ju en vecka i Gran Canaria och vi hade diskuterat mycket där, så att jag var inte förvånad att det var proppen nu när vi kom hem. Han har ju väldigt fina, framförallt treåringar i stallet som kommer komma ut här. Så att, han är ju en väldigt bra tränare som har haft tidigare väldigt stora framgångar, och har man en gång haft det så finns ju potentialen. Så det handlar om är att han behöver få mer och bättre hästar i träning. Det går ju inte att trolla med det material man har, men jag tycker han gör det väldigt bra. Så är det du som håller på Timrå, eller är det Leksand? Eller jag vet inte. Jag håller på Timrå, men grabben han envisar som jag har en Leksand-napp. Men det är väl Jocke som har smittat av sig på honom. Någon klok i familjen. Hur känns det att köra i Moradressen? Ja, men det är ju rätt färg om man håller på Timrå. Så att, men ni, vad jag har förstått, som Mora och Leksand är väl härliga rivaler. Så det är kul att de får vinna lopp också, Mora. Men SM-guldet kommer ju Timrå ta. Vi får se. Grattis. Tack ska du ha. Rickard Skoglund som vinner och gör med Coinmaster. Segerdefiliering får vi av Coinmaster och Rickard Skoglund.